Jaha. Hej, hej. Vem är du då? Vad gör du? Jag är undersköterska. Aha. Och arbetar på centrala sätet i Västerås. Aha. Ja. Men det är väl inte därför du är här? En gång till. Det är väl inte därför du är här? Nej, nej. Vad ska du göra här då? Jag tänkte sjunga. Är du bra på det? Det får vi se. Men du, har du stått på någon sån här? Det är ju ännu resonabel stor scen. Ja, lite då och då. Alltså, i Västerås... Har du stått på en sån här stor scen? Vad säger du? Har du stått på en sån här stor scen? Inte så här stor, men jag har varit mycket runt Västmanland och Västerås och där jag bor. Och... Jaha. Jag hänger på lite olika ställen, lite gamla... På någon servicehus kan jag stå och sjunga lite för gamla tantar. Nej, nu får han bara... Ja, men du, är du nervös då? Är du nervös? Va? Är du nervös? Rätt nervös. Ja, ja, okej. Okay. Mi cantare ciò le fane pazia, mi cantare flore melane colia, che io devenimo. Det där trodde ni inte på där hemma, va? Ja? Perché conserva l'embrujo de los ojos moros. La nada tu tierra está llena de lindas mujeres de sangre. Det där hade jag inte väntat mig. Inte jag heller. Nu är jag här. Tack så mycket. Äntligen. Han är fantastisk. Jag älskar honom. Men jag måste säga att det här var fantastiskt. Tack så mycket. Jag kan säga att jag tror inte någon av oss här trodde att du skulle vara så enormt begåvad som du är. Men vi är nog alla lika rörda. Jag börjar nästan gråta. Ja, nu röstar vi. Ja. Fantastiskt. Va?